Hej och välkommen till den, det måste vara den 8 december idag tror jag. Så här mycket blir det på fingrarna. Och det är Morningstar Christmas Edition Deluxe. Och kolla här vad jag hittade. En julmust. Alltså, för 2 dagar sedan så fick jag pepparkakor av Lennart. Och det måste ha varit han, eller så var det någon liten julnisse i huset. Och denna dagen så fick jag julmust. Det blir perfekt. Ser så han inte har skakat den bara för att det skulle vara lite elakt. Men jag tror inte det. För jag tror han är inne på det här med att man ska göra bra och snälla saker den här julen. Så det kanske är därför han köper pepparkakor och julmust till mig. Som vi pratade om den 1 december. Att man skulle göra bra grejer i advent. Vet ni? Vi har fått ett litet tittarbrev här då. Och jag ska läsa det. Det är från en som heter Filip. Han skriver så här. Jag undrar varför Bibeln är så viktig. Det var den frågan. Jag undrar varför Bibeln är så viktig. Och jag ska visa här. Här är en Bibel. Ser den viktig ut? Den kanske inte ser så viktig ut. Men det här som står här inne. Det är viktigt. För vet ni vad det är? Det är Guds ord. Alltså man skulle kunna säga att Bibeln den är som ett brev från Gud till oss. Och det som står här i. Det är ju bra grejer. Det står om grejer som Jesus har sagt och som Jesus har gjort när han vandrade här på jorden. Och han pratar mycket om hur man ska vara mot varandra och hur bra Gud är och himmelriket är och sådär. Pratar han jättemycket om. Och sen är det massa andra böcker med liksom uppmuntrande ord och sånger och massa bra grejer. Så man kan bli väldigt glad när man läser Bibeln. Så Bibeln är viktig för det är Guds ord. Och då när man läser den, då kan man liksom höra vad Gud säger till en. Det tycker jag är väldigt bra. Därför är Bibeln väldigt viktig. Nu ska jag ska faktiskt sätta mig och läsa lite ur något sånt här, det heter Markus evangeliet. Nej, Lukas ska jag läsa. Lukas står om när Jesus föddes och så, det är bra. Och så ska jag dricka julmust. Men vi syns imorgon, så får du ha det så bra.